Ja, alla måste vara med för det finns som sagt. Ja, men du är med. Alla kan ju. En man som hette Theobald Thor, han var en flyktan bursmajor. Succén han gjorde var alltid stor när han snurrade och spridde sin fot. Det var en stor mor. Lång, kraftig och tung, från en tomtresor på en tre-fyra fot på en hel succénik. En dag var Theobald ut och gick för att gå en stund i en lum i Lund. Han träffade en söt liten dam med hund och han snurrade och spridde sin fot. Det var en stor lång, kraftig och tung, från en sån till det stort, en tre, fyra fot och en del så lyss ingen fot. Och Theobald visade ett trick så lärt, han släppte sillen med en väldig snärt i huvudet på hunden som avlitt tvärt från han snurrade och svängde sin fot. Det var en stor lång, kraftig och tung, från en sån till det stort, en tre, fyra fot och en del så lyss ingen fot. Av damens arga gnällan Anders redan samma kväll att sitta i en ensam cell och snurra och svänga sin för det var en stor lång kraftig och tung från det stått i slopen till för jag får så nedstörd i målet kom i rätten och vissa åklagande får bli ett stopp man får ej vifta med sin och snurra och svänga sin för det var en stor men domarna var tolerant, att varsel gör jag likadant. Jag tänker det är intressant att snurra och springa mitt. För jag har en stor, lång, kraftig och tung kran. Det står till det stort för en tänkare och fot för en minst och minst. Som domar tycker vi att damer de ska skita i. Nej.